Har du problem att hitta den perfekta mannen? Då har vi lösningen till dig. Bobby 2000. Med oss idag har vi Kenny. Kenny, du har ju testat Bobby en vecka nu. Ja, just det. Det har jag gjort. Vad tycker du? Han fungerar ju perfekt till precis allt. Precis allt vi har testat har funkat 100%. Så jag är riktigt nöjd. Ni hör ju. Precis allt. Matlagning. Hur är det med den biten? 5000 recept har han inne i huvudet. Så att jag kan säga det att du kommer aldrig behöva äta samma mat under samma år. Ja, det dröjer ju många år då. Och idag lever vi i ett extremt stressigt samhälle. Det är jättesvårt att hitta tiden att handla, men vi har lösningen. Bobby 2000. Kenny, hur har handlingen varit i en vecka nu? Har du haft mycket tid över? Jag har haft väldigt många. 2 timmar varje dag har gått åt till att slippa handla. Och 100 kilo trycker de här musklerna. Så 100 kilo per hand. Bäran, så du behöver inte tänka på att inte ha potatis hemma och mjölk och sånt. Det fixar han. Ni hör ju, kylskåpet fullt hela tiden. Och ett problem vi har alla nu för tiden är att hitta den här romantiska, perfekta mannen. Hur har det varit på den biten, Kenny? Ja, jag har ju fiskat fram 42 tjejer som har dejtat honom. Och de är 100% nöjda. De vill alla ha en Bobby 2000 hemma. Och Kenny här har även testat att ta med han på parmiddag. Hur har det varit? Ja, han har inte spilt någonting och han äter upp det som finns och han dricker. Och det är inte bara det, utan han spexar ju. Han jonglerar, han dansar. Det är liksom, det finns inte en dödstund när du har en Bobby hängande på en parmiddag. Liksom. Blir det någon liten tyst att någon inte pratar, då glider han in där och spexar till det. Oj, och vi har ju alla varit med på den här stela parmiddagen. Det bästa med Bobby 2000. Han är som en gud i sängen. Vad säger dina testpersoner du har använt i veckan, Kenny? Ja, jag har ju 42 tjejer och en kille som har testat. Och de är riktigt nöjda med vad han levererar. För han har ju ett antal olika storlekar på penisen som man kan välja. Och tjejerna är ju ganska nöjda också. Att han pratar ju inte ihjäl dem, utan han gör det han ska. Och han gör det till 100%. Men ni kan vara lugn. Det finns mindre storlekar också. Vilka storlekar har vi, Kenny? Ja, vi har ju ända ner till 20 cm. Sen har vi ju 70. Så att det finns att välja på. Så har vi ett antal mellan där. Så att det finns många mellanlägen. Vi hör ju nu alla att Bobby är perfekt och kan leverera helt fantastiskt. Men hur är det med landningstiden, Kenny? Ja, vi har ju 24 timmar på ett dygn. Och 12 minuter, tyvärr, måste vi landa honom. Men 23 timmar och 48 minuter. Du stoppar in den här, mellan skinkorna här. Och så pluggar du bara in den i väggen och pack. 12 minuter, sen är han så ny igen. Bobby 2000, passa på att köpa redan idag. Detta erbjudande får inte missas. Men om ni köper inom 24 timmar, så ingår alla storlekar. Men inte bara det, även en extra laddare. Yes. Bobby 2000.